Var tusan är min häst? Var har jag lagt min hatt? Jag var visst på någon fest och drack ur en whiskyslatt. Och sedan då så får jag gå. Det är väl inget sätt att leva på. Var är mitt lass och rep? Och var är min pistol? Om bara jag begrep. Jag får ringa Interpol, för jag är satt helt schack och matt. En cowboy utan häst och utan hatt. Jag borde inte tagit någon whiskyslatt. Den slatt som jag fick ner med hjälp av tratt. För innan slatten tror jag faktiskt att jag satt på statt helt matt av allt jag tatt. Nu ringer telefon, någon kallar sig min boss. Jag står här som ett fån. Han skäller och går loss och säger att jag har fått fnatt. Någon cowboy har jag aldrig någonsin varit.